skriver hon fortfarande. Lite lyrik. Skulle du vilja läsa? Ja, om jag får lov. Tör. Det är bara jag som vet om det. Det är personligt. Jag vågar inte. Vet inte hur jag skulle kunna tro att jag inte är ensam. Är i intet. Sover i tystnaden. Gråter i mörkret. Be att din ensamhet blir sporren att finna något att leva för. Stort nog att dö för. Det är modigt. Du öppnar upp för din och för min längtan. Det har bara varit ett sätt att hantera ensamheten här. Mitt märkliga jobb. Jag tycker definitivt att du ska låta publicera det. Och jag kan hjälpa dig med att redigera det. Nej, det ska inte ges ut. Tack för att du läste.